Hej alla tittare och välkommen till denna video där jag ska prata om E3 2019. Och den här gången blir det PC Gaming Show. Och ja, det var massor av spel här nu, så jag har gjort en massa anteckningar här på vilka som jag varit intresserad och strukit bort som jag inte vill behöva prata om. Så det kommer att bli ett litet urval här. Först ut var det första spelet som jag blev verkligen förvånad över. Evil Genius 2 World Domination. Jag har inte spelat det förra spelet, men jag har läst en del artiklar om att det där man spelar en sorts superskurk i någon hemlig anläggning som skurkarna i James Bond-filmer. Jag tycker det där måste vara roligt att komma på sån här typ av spel, med att skapa ett skurkspel. Ja, det låter faktiskt roligt så. Vem vet, det kan bli det är väldigt roligt spel tror jag. Det är ju, ja, hur som helst. Och så går vi på nästa här. Det här kom som en överraskning för mig och den heter Midnight Ghost Hunt. Och i det här spelet så spelar man antingen som en spökjägare som går i ett hus eller som spöken där man ska gömma fram till midnatt. Och det påminner faktiskt om Ghostbusters som ni ser här. Det här ser ut att vara väldigt roligt ut. Och de här bär ju en sorts skyddsdräkter. Ni vet sånt där som man mot farliga saker som folk som arbetar i farliga miljöer också. Något sorts stora vapen. Ser mycket större ut än proton packs man har i Ghostbusters. Så. Ja, det här blev faktiskt en stor överraskning. Det här skulle faktiskt vara kul. Så vi dröjer tills vidare jag får, om jag kan skaffa det här spelet. Ett annat som kom lite överraskande är Zombie Army Dead War 4. Jag tänkte mig, vad nu, är det här en rip-off på zombiesläget i Call of Duty eller? Vem vet, kanske är det bra. Och ett som är lite mer som är mer trevligt man kan sysselsätta sig, det är Planet Zoo som är ett strategispel där du tar hand om djur på en djurpark och det kan vara trevligt att sysselsätta sig och ta hand om djuren och så ska man bygga om parken så att den blir så bra som möjligt för djuren och för besökare. Och det kan faktiskt vara ett väldigt mysigt spel det här. Och det största jag har väntat på är Shenmue 3. Där jag får se lite bilder från spelet där. Det är inte en färdig version jag har sett, men det var någonting bekant i den här videon som de visade. Det är två män som rymdjagar och det verkar som det är de där två berusade männen som man möter i början av Shenmue 2. Jag har faktiskt spelat det en massa gånger, om ni undrar. Så det hoppas jag att det är bra och vad är det för utmaningar vi ser och vem är den där stora kraftiga mannen som jag har tidigare sett och vem det nu är och vad kommer att hända med Ryo? Det återstår att se. Jag längtar till Shenmue 3 så väldigt mycket. Det skulle ha släppts i augusti men det har blivit uppskjuten till november så jag hoppas på att det här blir ett bra spel. Hoppas på det. Och sen då? Här var ett litet lustigt spel som jag tyckte såg verkligen roligt och den heter Maneater. Och där spelar man en haj som ska utvecklas genom att äta upp människor och lite annat som kan uppgradera hajens förmågor. Och det här är som ett GTA som utvecklaren nämnde i intervjun och det skulle säkert vara roligt att bara glufsa i sig och bara glup, bara glup. Ser verkligen roligt ut, bara simma omkring och så ska man äta och så ska man få massa nya förmågor och ja, det kan bli ett roligt spel kan man säga. Och ett litet annat sådär litet väntat, det heter El Hijo. Nu vet jag inte hur jag uttalar det, här är något spanskt namn. Och där spelar man en pojke som ska fly från munkar och andra fiender i en sorts västernmiljö. Antagligen, det är väl sådär om mexikanskt ser det ut som. Av att bedöma kläderna. Och det ser ju verkligen spännande och lite
ser verkligen utmanande ut. I en sorts isometrisk formad miljö om jag nu minns det. Ja, det har varit en massa spel på PC Gaming Show, så det här var mitt urval som jag var mest intresserad. Så vad tyckte ni om PC Gaming Show? Vilka spel blev ni mest intresserade av? Jag hoppas att det här har varit en intressant video där jag tagit upp om den upplaga av E3 om PC Gaming Show. Vi ses på återseende!